Ett dockhus av Catherine Medina. Try, come on. You're gonna show your friends this. Yeah, I'm gonna. Oh, you have such a cute accent. You're so mean. Yeah, but come on, read. Oh my god. No, I can't do it. I have so much pressure on me. No, okay. No pressure. Nora. Try. Okay, nej. Det har jag aldrig varit. Jag inbillade mig det, men jag har aldrig varit det. Helmer. Inte lyckad. You're doing great. Keep on going. Lycklig. Lycklig. Nora. Nej. Bara lite upprymt. Och du har alltid varit så snäll mot mig. Men vårt hem har aldrig varit annat än en lekstuga. Han har jag gått omkring och varit din doktorstru. You're so sweet! Dockhustru. Precis som jag en gång. Du är sant. Is it gå or koch? Gång. Var pappas lilla docka. Oh.